folket. Ni får en videoblogg idag med, för jag kan nämligen inte skriva idag heller. För jag har ont i mina händer, det sa jag igår. Så att ni får en videoblogg istället. Idag tänker jag nämligen visa er vad jag ska göra idag. Ingenting. Inte någonting. Jag ska sitta här i solen och njuta. Eller gå in i soffan och tjura lite kanske ibland. Det gör man ibland. Eller jag gör det ibland, tjura lite. Men mesta delen av tiden tänker jag nog sitta här och bara mysa. Så jag tänkte ni kan få se hur jag har det här i min mysdag. Häng med. Här sitter jag på en filt. Och bredvid mig har jag såklart Uffe. Han får vara i sin bur än. För jag har beställt en sele till honom så han ska kunna vara med ute. Men den har inte kommit än. Så än så länge får han vara i buren, vilket han tycker är förfärligt tråkigt. Men han får åtminstone vara med ute. Så, mina skydd har jag tagit av mig för tillfället. För jag ligger bara stilla och tänker att jag kan få vila lite. Sen har jag min stol ifall jag vill variera lite från filten. Och sitta i en stol istället. Och där är hundar. Vad gör de för något? Oj då, jag får nog gå och titta. Vad gör ni hundarna? Oj då. Korvhunden gräver hål i gräsmattan. Det var inte så bra kanske. Skitsamma. Han får sitta fast, korvhunden, för han smiter annars. Men skutthunden, han får vara lös. Så här ser min gräsmatta ut. Där är min lilla myshörna just nu. Och lilla Uffe. Och här är altanen som jag vill glasa in. Jag har inte riktigt fått med bonden på det, men jag jobbar på det. Och så här ser det. Där är gamla laggon. Där vi har våra ungdjur. Och där är nya sinkostallet. Jag ska nog ta mig runt här på gården någon dag, men inte just nu. Där är nya sinkostallet där borta. Där bor alla sinkorna. Och där kalvar de. Och där bor alla kalvarna. Och längst bort däremellan så ser ni mjölklaggon. Och där är jordgubbslandet. Och där nere bor storebror. Som ni vet inte är min storebror, utan han är storebror till han som är lillebror. Och lillebror bor lite längre ner här på gården. Ni kan inte se det huset. Där har vi V-skjulet. Bakom där nere. Ni ser nocken där borta. Där bor chefen. Jag kallar honom chefen fortfarande. Även om det inte är han som är chef egentligen. Så är han chefen. Så är det bara. Så. Och här är ute och går kossorna och betar sen på sommaren. Så. Och där är mitt hus. Igen. Kan vi sätta oss här igen och prata lite? Vad gör ni bobsarna? Hälsar ni på Uffe? Oj. Nej, sluta. Bilbo, låt han vara. Ursäkta mig. Bilbo har lite svårt att låta Bosse vara. Så, nu ska jag inte prata mer. Nu har ni fått dagens videoblogg. Nu ska jag fortsätta ha tråkigt. Killvippen, guldvippor.